men givetvis väldigt skönt att vi vann idag och tar 3 poäng och så tycker jag vi gör en rätt så bra insats också. Kanske att vi borde göra något mål till och stänga matchen helt. Det blir några nervösa minuter på slutet, men allt som allt så har vi jättebra kontroll och gör en bra match. Ja, för det kändes ganska så nervöst stundtals. Kände ni nervositet ute på plan idag? Det tycker jag inte. Vi spelade som vi brukar och sen hade vi kanske lite större problem idag. Falkenberg försvarar väldigt lågt och det är svårt att bryta igenom, så vi kanske inte skapar så många chanser som vi hade hoppats, men jag tyckte inte det märktes av att vi hade någon nervositet kanske sista minuten i sådana fall. Ni utökar er ledning i tabellen nu. Hur ser du på de återstående omgångarna? Det är 5 matcher kvar och det är tuffa matcher allihop, så vi får börja lägga fokus på Östersunds matchen som vi har till måndag, så får vi se till att vinna den, så tar vi resten sen. Vilket lag ser du som det största hotet när det kommer till guldstriden? Ja, du. Jag vet inte. Det är 4 lag som slåss om det, känns som. Det är Stockholmslagen och Malmö. Sen vet jag inte vilka som är största hotet.